skog. Robotar och Lea ska allihopa ut till parken. Vi ska leka! För lek och skoj och bygga någonting skoj. Det är på motor och en hur. Här kommer Leo, hej! Och vännerna med. Leo! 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 Lastbilen Leo. Bilarna leker med sandformarna. Scoop, kan du ge mig lite sand? De ska fylla varje form med sand. Vänd på den. Och knacka. Vad har du gjort, Scoop? Ett flygplan. Jag får lite sand nu. Lea tänker göra en sandpaj. Titta! Där i sanden. Det är en snäcka. Men oj! Får jag se? Nej, jag såg den först. Men jag grävde upp den. Scoop, var ska du? Det där var inte så snällt. Ni kan väl leka med snäckan tillsammans? Haha, Lea jagar Scoop i full fart. Oj, han tappade snäckan. Vänta lite. Håll upp den mot örat. Kan ni höra något? Man hör havet brusa. Ja! Scoop och de andra bilarna åker till stranden. Kan ni se vad som ligger i fjärran? Oh. Ja, det är en ö. Den har palmer och stenar i olika färger. Och mängder av snäckor. Ja, snäckor! Vilken skatt! Hur ska vi ta oss dit? Med en båt. En ubåt. En flotte. En motorbåt. Vi behöver något som är större än så. Alla måste ju få plats. En färja. En färja. En färja. Bilarna ska bygga en färja så att de kan åka över till ön och hämta skatten. Under tiden samlar Lifty ihop alla sandleksakerna. Så där, det var allihop. Leo, har du delarna till färjan med dig? Ja. Lasta av dem här. Det här är färjans skrov. Två stora tunga ankare. Propellrar. En hiss till övre däck. Och på övre däck byggs en kommandobrygga. Dörrar med fönster, så kallade hyttventiler. Skorstenar och en antenn. Och relingar, så ingen trillar över bord. Och en ratt att styra med. Nu är färjan klar och det är dags att sjösätta den. Åk ombord nu, bilar! Robotarna bråkar om vem som ska ha kaptensmössan. Det är Leo som blir kapten. Kör ombord allesammans! Titta! Lea har en massa leksaker på sitt flak. Oh. Nu har bilarna kört ombord och väntar på att de ska kasta loss. Starta motorerna, robot! Propellrarna börjar snurra. Oj, Lucky trillar över bord! Hur gör vi? Jag fixar det! Lucky är Leas finaste leksak. Sluta! Kasta ut livbojen! Oj, oj! De har ju ingen livboj. Robotarna försöker få tag på kaninen.
behöva rädda er allihop. Ha. Här har du kaninen. Bra gjort, Scoop. Du räddade Lucky. Har vi inga livbojar? Kan vi inte kasta loss? Hur kunde vi glömma att ta med livbojarna? Ja. Hoppas det finns livbojar här. Duger den här? Nej. Det där är ju bara leksaker. Den blir bra. En, två, tre. Nu är livbojarna på plats. Färjan kan åka. Full fart framåt. Färjan är äntligen på väg mot ön. Släpp ankaret! Hurra! Vi är framme! Så många snäckor! Det räcker till oss alla. Lea, titta! Det är vår skatt! Oh. Vår skatt! Lite hos Skog, robotar och Lea ska allihopa ut till parken. Vi ska leka! För lek och skoj och bygga någonting skoj. Bilen Leo. Leo, Lea och Lifty leker i sanden. Vad gör du, Lea? En båt. Och Lifty gör en stjärna. Lea och Leo har en röd sandform. En till båt är klar. Det här är grävmaskinen Scoop. Titta! Har du sett vad många båtar vi har? Oj, oj! Jag tycker vi sätter båten i vattnet. Det är nog ingen bra idé. Det är ju ingen riktig båt. Det är ju bara en sandform. Men vad har du gjort nu? Ni måste ta upp båten ur vattnet. Det är ju en form. Den kommer sjunka. Oj, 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 oj. Scoop åker så fort han kan. Robotarna står på bron. De fiskar. Röda roboten, vakna! Du har fått en båt på kroken. Plask! Oj, båten trillade ner i vattnet igen. Halloj, vad håller ni på med? Vi försöker fånga en båt. Men vad är båten? Den driver iväg med strömmen. Det beror ju på att det bara var en vanlig sandform. Oj, titta. Lea är arg nu. Var inte arg, Lea. Vi kan nog hitta en till båt. Vet ni, det vi behöver är en motorbåt. En radiostyrd båt så att den inte försvinner iväg. Leo, har du delar till en motorbåt med dig? Ja. Då sätter vi ihop delarna.
det röda skrovet. Två batterier som driver motorn. Själva motorn. Båtens däck med styrhytt. En propeller. Ett roder. Och antennen till radiostyrningen. Nu är motorbåten färdig. Nu ska jag sätta ner den i vattnet. Oj, oj. Vänta lite. Jag tror vi behöver en radiosändare först. Häng med. Bilarna åker till Liftys affär för att välja en radiosändare. Här finns tre olika sändare. Vilken ska de välja? Den här blir bra. Tack så mycket. Då ska vi se om sändaren fungerar ihop med motorbåten. Rodret fungerar. Propellern också. Då är det dags att leka. Jag först. Jag vill också köra. Jag med. Och jag med. Vi ska inte bråka, vänner. Vi kan använda en ramsa istället. Och jag kan räkna ramsa. 1, 2, 3. På det fjärde ska det ske. Ja. Vilken tur Lifty har. Han får börja köra motorbåten. Motorbåten åker framåt. Här går det undan. Och den funkar inte. Vänd nu! Det går så fort. Båten är på väg längs strandkanten. Lifty är en bra kapten. Plask! Du är jättebra på att köra motorbåt. Den lila roboten vill också pröva att köra motorbåten. Följ efter båten, bilar. Här kommer en bro. Oj då! Motorbåten körde på grund. Men titta! Här ligger ju sandformen! Men så bra! Vems tur är det att köra motorbåten nu? Lifty och Skop, robotar och Lea ska allihopa ut till parken. Vi ska leka! För lek och skoj och bygga någonting skoj. Det går motor och en hus. Lastbilen Leo. Leo och Lea bygger ett sandslott. Nu är det klart. Oj, så fint det blev. Och här är en båt. Den röda roboten styr båten. Och de andra robotarna försöker köra om den. Men vem är snabbast? Försiktigt! Pang! Den blå roboten körde rakt in i sandslottet. Gick det bra? Roboten mår bra. Men sandslottet blev tyvärr förstört. Vänta bara tills jag får tag i dig, hörru! Scoop blev väldigt arg. Kom tillbaka! Var inte arg, Scoop. Sluta jaga robotarna. Hörru du, det där hjälper inte alls.
Då lagar vi det. Det var ju en bra idé. Ni kan bygga ett nytt sandslott tillsammans. Då sätter vi igång. Scoop samlar ihop lite sand. Lifty har hittat en flagga till tornet. Hör du, robot? Kom och hjälp mig. Men oj, en våg kom och svepte bort bron. Vare sig vi lagar den eller inte, kommer den ändå spolas bort till slut. Lifty, det är ett sandslott och de rasar alltid ihop. Men vi kan kanske komma på någonting. Jag kan rita en teckning av det. Då finns ju slottet kvar för alltid. Lea, vänta! Vi kan väl ta ett foto på sandslottet? Ja, och ta en bild på mig också! Men Leo, då måste du ju ha en kamera. Vilka delar har du med dig? Ett kamerahus. En grön zoomknapp. En lins. En display som man kan se bilderna på. En rem. En blixt som man kan fota i mörker. En timer och den viktiga röda knappen. Det är med den knappen man tar bilderna. Och gummisidor så man inte tappar kameran. Och ett batteri. Nu är kameran klar. Jag vill börja. Scoop ska vara fotograf. Le och säg omelett. Bilarna var inte beredda. Vi försöker igen. Alla kan ställa sig vid sandslottet. Lifty, lite närmare sandslottet. Är ni med nu? Scoop funderar på någonting. Han var inte med på bilden. Vi testar så här istället. Men alla syns inte på bilden. Får jag försöka? Va? Vårt sandslott! Oj då. Scoop, du kan väl låta Lea ta en bild? Hon vill också vara fotograf. Nu är Leo fotograf. Jag med. Och den röda roboten. Bra gjort allesammans. Men hur får vi med allihop på en bild? Det finns ju en timer. Ja, såklart. Ni måste sätta kameran på ett stativ och starta timern. Och sen tar kameran en bild på er allihop. Lifty, har du ett stativ? Leo, du får välja. Vill du hänga kameran på ett fiskespö? Vad sägs om en hockeyklubba? Nej, det fungerar bäst med ett stativ. Sådär. Då kan man rikta kameran för att få en bra bild. Nu åker vi och tar några bilder. Leo, titta på displayen och säg var alla ska stå. Robot, lite till höger.
inte alla på en gång. Så. Lite åt vänster. Stopp. Skop, sätt dig ner. Vad? Sätt dig ner. Leo, kom hit. Skynda dig. Timern är igång. 5, 4, 3, 2, 1. Där tog den bilden. Vi tar en till.